Hej Lena, du är inte här första gången. Jag har sett dig tidigare här på Gastronomiskt Forum. Hur känns det den här gången? Det känns bra som alla gånger skulle jag vilja säga. Det här är ju liksom brödfödan för vad vi sen ska leva på under resten av året. Vi måste få den här energin tillsammans och se det arbete som pågår i resten av landet för att kunna orka jobba vidare i våra regioner sen. Vilken region kommer du från och vad jobbar du med? Jag kommer ifrån Smaka på Västmanland, så jag kommer naturligtvis ifrån Västmanland då. Så det är ju rätt så nära. Vi är en liten region. Sysslar mycket med spannmål, vi har stora jordbruk, vi har Sveriges största jordbruk per enhet. Men vi består då av ungefär 80% till ytan av jord- och skogsbruksmark. Så vad plockar du med dig härifrån eller vad hoppas du få med dig härifrån? Ja, jag hoppas ju få med mig som alltid då ett gäng nya kontakter, återetablerad kontakt med mina gamla polare inom samma intresseområden. Och sen så vill jag, förhoppningsvis den här gången så kommer jag att hitta människor som vill jobba vidare med det som jag tycker är viktigt att jobba vidare med. Och vad är det då? Ja, jag tycker att vi ska koppla ihop mat- och dryckesstrategierna med en försörjningsstrategi. För jag tycker inte att vi kan ha mat- och dryckesstrategier liggande löst utan förankring i råvaruproduktionen. Och därför så måste vi förankra dem i försörjningsstrategier eller livsmedelsstrategier. Oj, det är lätt ganska avancerat i mina öron. Kan du förklara väldigt kort vad det går ut på? Ja, vi har ju en dålig självförsörjningsgrad i Sverige. Och nu vet jag att det finns ett intresse för att ta upp den här frågan i den nya regeringen. Och jag vet att Civilförsvarsförbundet är väldigt engagerade i den här frågan också. Att vi har väldigt dålig försörjningsgrad. Och jag känner att mat- och dryckesstrategier är jättebra att jobba med i regionerna. Men att de blir rätt tomma om vi inte har några råvaror och försörjer de strategierna med. Så att en försörjningsstrategi eller en livsmedelsstrategi, hur man nu vill säga det, måste ligga till grund ändå. En nationell målsättning. Inte jätteintressanta tankar. Jag kanske skulle be dig säga hela ditt namn. Ja, jag heter Lena Ryberg Eriksson och jag kommer alltså från Smaka på Västmanland. Tack så hemskt mycket, Lena. Tack så mycket.